Hej, jag heter Johan Falk. Jag tänkte i 4 korta videor berätta lite grann om Khan Academy som jag tror kan vara ett bra verktyg för dig som är mattelärare på gymnasiet eller kanske grundskolan också i Sverige och andra delar av världen. Khan Academy ser ut så här. Man går till khanacademy.org så kommer man till en sajt där det finns jättemycket resurser för lärande. Det jag tänkte berätta om i den här videon finns under fliken Practice. Här finns en sorts karta över matematikbegrepp eller matematikfärdigheter som ser ut så här. De blå grejerna betyder att jag har klarat av de här områdena. De vita betyder att jag inte har börjat med, jag angränsar inte till dem heller. De gröna är de som angränsar till de blå som jag skulle kunna göra nu direkt. Och för att visa hur det här ser ut lite grann så går jag in på någon här, Rounding Numbers heter den. Ska jag avrunda till närmaste hundratal. Nu är det här amerikanskt skrivet så kommatecknet här är lite dumt. Men det här blir alltså vad då 43 000 hoppas jag. Korrekt säger den. Så klickar jag för att få nästa fråga. Så går mätaren upp här lite grann. Och den här mätaren kommer vi kolla mer på senare. Men liksom den går upp så här tills den blir full. Och då har man klarat av det här området. Och då får man upp någon liten grej som kommer jag säga att du kan gå vidare till någonting annat om du vill. Så funkar det. Jag kanske ska visa förresten. Jag går tillbaka in på Rounding Numbers. Jag ser att den kommer ihåg här hur mycket jag har gjort hittills. Så jag går in här och fortsätter någon annan gång. Så ska jag avrunda det här till ett heltal. Det här blir 50,0. Men säg att jag tar och avrundar det här till 49. Får jag en ledsen gubbe och den här krymper igen. Och standardläget är att man måste ta 10 stycken uppgifter i rad för att bli godkänd. Och det motsvarar då att man är någorlunda säker på det man håller på med. Ja, det som är intressant förstås här är vilka typer av uppgifter man kan hitta för att låta elever öva på. Och det kommer jag presentera i andra videor. Det finns en hel del grejer som motsvarar framförallt grundskola och en hel del på gymnasiet. Det går här från översta grejerna, addition 1. Alltså addition av ensiffriga tal motsvarar det till grejer här nere. Och har vi linjära ekvationer. Nu råkar jag klicka någonstans här. Rate problems 1. Det tycker vi inte. Det finns en hel del textproblem också. Allt här är på engelska. Det finns möjligheter att översätta men jag har inte undersökt dem så mycket. Längst ner här har vi vad då, derivering med produktregel, chain rule, alltså kedjeregel. Och grejer. Det kommer upp nya områden här också med jämna mellanrum så att det blir mer och mer hela tiden. Yes, det var det i den här videon. Jag håller dem korta så kan du gå och kolla på nästa video direkt om du vill det. Hej!